innan vi startar. Bam! Vänta, vad är det som ligger där? Ett åker shoutout? Ja, är det dagens shoutout som ligger i vattnet? Ligger lurer under bryggan där? Ja, under bryggan. Ja. Dagens shoutout glider ut under bryggan. Ja. Vill du ha en svinna shoutout och glida under bryggan eller upp för bryggan? Tumma upp videon, prenumerera på kanalen, slå in den röda knappen som det står prenumerera. Så får du jättegärna klicka i ringklockan. Kommentera motivation i kommentarsfältet så du får en svinna shoutout i nästa video. Nu kör vi igång med en väldigt speciell annorlunda video. Jag har ingen aning om vad ni kommer tycka, men jag gör vad jag vill och det var det här jag ville göra. Ha det bäst. Hej. De som jobbar här där jag bor hemma hos mamma, de RS5 och Bentley. Och det är inte vilken RS5 som helst heller. Det är 2019 modell, 450 häst, V8. Ja, ni som vet, ni vet. Så jag kommer testa på något nytt idag. Jag kommer inte bara vara så här superdundig, glad och hypad hit och dit, höger vänster som jag brukar vara. Idag kommer en lite annorlunda video och jag hoppas att det är okej. Först och främst vill jag bara, alltså jag vill kunna prata och motivera bra. Jag vet inte om jag är så duktig på det. Jag kanske är jättedålig egentligen. Men jag gjorde det när jag fick 100k, men då pratade jag mer om mig själv och hur jag lyckats. Visst, jag nämnde lite om att vilka man ska hänga med och så vidare. Men det var inte så att jag gick inte så djupt in på själva ämnet. Det här är andra gången nu. Jag och mina polare sticker ut så här och det är bland det bästa jag har gjort. Inte såklart det bästa jag har gjort, men det är riktigt, det är som, vad brukar man säga som ordtryck, balsam för själen. Åka iväg, antingen själv eller med någon, men det blir inte värsta grejen om man är värsta gänget. Då blir det inte lika speciellt skulle jag säga. Men bara åka iväg till något skönt ställe, helst utomhus. Man får liksom frisk luft och jag skulle säga att det är bättre än om man sitter inomhus. Men det jag tänkte med det här var att bara ha ett chill litet snack och ni får jättegärna stanna kvar och lyssna. Ni kan säkert... Får jag gå? Nej, du måste stanna kvar och lyssna, okay. För du måste filma. Men jag tänker att ni får jättegärna lyssna och typ testa lite av det jag tänker prata om. Jag själv håller ju på att testa just nu. Och som jag sa i början, det är helt underbart. I alla fall, dra till något ställe. Vilket som helst, eller ja, helst ett lugnt och skönt ställe som det här. Det här är jättelugnt och skönt. Det ligger typ en kvart bort där vi bor, så det var ingen big deal att köra. Alltså bara tänka igenom livet. För jag vet ju att, jag är övertygad om att alla där hemma som tittar, som sitter i soffan, tvn. Ni sitter inte i tvn, men... Ni där. Om det finns någon av er som inte har en dröm, då är det nästan lite konstigt. För jag har aldrig träffat någon som inte har en dröm, liksom. Det kan jag säga. Då kan det vara alltså perfekt tillfälle att bara dra iväg någonstans, bara sätta sig och bara få in mindset hur man ska lyckas med sin dröm eller hur man ska göra för att ta sig dit man vill komma. Mitt mål var ju först 100 000 och det är uppnått nu. Jag satsar på nya mål. Nästa mål blir 150 000 eller 200. Det är såklart ett tag kvar, men man får ju ta små steg i taget. Man kan inte tänka liksom imorgon ska jag få 150k, utan det är en process, det tar ett tag. Bara sitta och andas, det är så mycket skönare än vad man tror att det är. Helst på ett ställe utan mygg. Ja, utan mygg skulle också vara lite skönt. Men det är så här, det är ju jätteskönt, det måste du hålla med om. Nu sitter ju du bara och filmar egentligen då, men... Ja, nu krampar det i min hippokondrus. Vad är hippokondrus? Jag har fan ingen aning, jag bara sa någonting. Bara gå igenom i huvudet vad man vill göra med livet. Vad man har gjort, vad man kan förbättra, man kan alltid förbättras. Man ska alltid sträva efter att bli den bästa versionen av sig själv. Och komma ut så här och bara tänka igenom kan vara ett jättebra sätt. Andra bra sätt som jag gör, det är att följa vissa, så här, jag följer ju sidor på Instagram som lägger upp massa. En sida jag kan tipsa är Framgångsguiden, tror jag att den heter. Jag kommer länka den i beskrivningen så får ni se. De lägger upp så fruktansvärt bra saker. Ja, därför, det tänkte jag också, det hade jag på minnet, jag ska visa er. Och då står det en bild så här: 10 saker som slösar tid. Nummer 1,
Väntande på inspiration. Det är skapligt tidsfördriv att bara gå runt och vänta på inspiration än att bara få fram den direkt. Till exempel, jag väntar inte på inspiration. Vi tog bilen och åkte hit. Och här sitter man och tänker och får massa inspiration. Det får i alla fall jag. William kanske inte får det så mycket än. Egentligen... Nej, jag kan gå bara på hur jag är hungrig. Ingen av oss kanske får så jättemycket inspiration just nu, för nu sitter jag och pratar med er, men... I alla fall, punkt två. Oroa sig över vad andra kommer tycka. Det är skapligt tidsfördriv. Och det där är jag expert på. Jag säger det igen, jag har säkert sagt det, eller jag har sagt det många gånger. Man ska verkligen inte bry sig vad andra tycker och tänker om en. Det är som sagt, som det står här också, det är bara slöseri på tid. Varför ska man gå runt och tänka vad folk tycker och tänker om en? Det är inte så att de kommer påverka, alltså det är en själv som påverkar hur man känner och vill. Om folk tycker och tänker saker, skjut på undan dem. De har ju, om du går runt och filmar på stan till exempel, nu tar jag YouTube-perspektiv. Om man går runt och vloggar på stan bland massa folk och de kollar på en, vad spelar det för roll egentligen? Eller om man är verkligen sig själv till 100% offentligt, vad spelar det för roll? De kommer se dig, ja. Men sen kanske du aldrig mer ser de människorna igen i hela ditt liv. Om man inte bor i Sala som jag, för då ser man samma folk varje dag. Allmänt klagande, står det också. Och det kan vara viktigt att tänka på. Kan du bara käka dem när vi har spelat in färdigt? Men vi är ju lite hungriga eller? Ja, men håll i fingrarna, ge mig chipsen så tar jag dem så länge. Drick Loka så länge. Och allmänt klagande, det är så här, ingenting blir bättre om man klagar. Man får inte ut någonting av att klaga egentligen, förutom att det blir bara en instinkt med sig själv att nu ska jag gå och klaga, kanske det blir bättre. Men alltså de här punkterna som är med, alltså alla bilder framgångsguiden lägger upp, de är så klockrena. Att jämföra sig med andra står också med, och det är... Ja, jämföra sig med andra, det är också helt idiotiskt egentligen. Man ska köra sitt eget race, det tycker jag faktiskt att jag blir bättre på. Jag har så här börjat avfullt jättemånga på Instagram för att jag har jämfört mig och bla bla bla. Och jag känner att det är skit i, kör ditt egna race och bara skit i andra, för det är fett smart. Det är bland det bättre jag har gjort. Jag följer knappt någon på Instagram längre. Alltså, förut följde jag kanske, inte vet jag, 700 pers. Nu följer jag inte ens 200. Så att, det är ett bra tips. Jag tänker, jag orkar inte dra upp alla punkter, men en till är att inte ha... Chips bredvid sen när man spelar in. Ja, att inte ha chips bredvid, det är ganska bra att tänka på. Nej, det är slöseri på tid att inte ha prioriteringar. För då måste man ju gå runt och tänka på det. Att man har prioritering, man vet vad som ska gå först. Direkt liksom, inte bara sitta och tänka bara, ska jag välja att sitta uppe till 6 imorgon bitti och gibba lol. Spela lol och käka den där chipspåsen. Eller ska jag välja att gå och lägga mig hyfsat i 11-12? Gå upp i tidigt och starta dagen efter på bästa sätt liksom. Det är prioriteringar. Det får man avgöra själv. Och sen en till punkt. Jag har tönt upp alla. Men oroa sig över att misslyckas. Och misslyckas, det gör alla. Alltså det är omöjligt att bli framgångsrik bara sådär. Utan att misslyckas. Utan det kommer liksom kurvor på vägen. Men sakta går det liksom uppåt hela tiden. Även fast det kommer dippar. Det är klart man misslyckas. Det finns ju ingen som kan hela vägen liksom. Utan att misslyckas lite grann. Misslyckas lär man sig av också. För då bara får man. Då lär man sig vad man är fel. Och sen försöker man att inte repetera de felen. Men såklart kanske det kommer andra fel på vägen. På vägen mot sina mål alltså, menar jag. Och misslyckas, det är bra. Jag tycker man ska misslyckas. För utan att misslyckas så kommer man aldrig riktigt lyckas. Känner jag. Jag såg Klula upp att han mådde jättedåligt. Jag såg att han upp att han mådde jättedåligt och skulle börja gymma. Och testa träna istället för att ta antidepressiva. Någonting sånt lade han upp. Och då tycker jag att det är helt rätt. Träning är också jätteviktigt för att man ska må bra. Man mår inte bra av att sitta hemma, spela lol, käka chips varje dag. Inte för att William gör det, men... Nej, du kan ju inte säga sådär. Nu tror man att jag gör det. Va? Nej, han gör inte det. Men... Att träna är jätteviktigt, både, det måste inte vara något avancerat, du kan bara starta med att gå ut och ta en promenad. På vardaglig motion då? Ja, vardaglig motion, det måste inte dra till gympasset och köra värsta slaktapasset. Men ut och gå kanske en halvtimme om dagen, då kommer du må jättebra. Och en annan grej jag också tänkt på nu som jag har börjat gjort jättemycket på senaste, det är att dricka jättemycket vatten. Nej men det är skitbra också att dricka massa vatten. Jag vet inte varför. Eller, det är typ rena kroppen, jag har läst lite om det där. Vatten är livets dryck. Ja men det är livets dryck, det är så fruktansvärt gott. Och det är bra. Inte dricka saltvatten bara. Nej. Det kan vara farligt. Ja, drick vanligt vatten, kom ihåg det. Vad jag vill ha sagt med allt det här är att man ska våga vara sig själv, även fast det är jättesvårt. Jag kan inte vara det än. Men jag hoppas att jag kan få er att vilja vara er själva och köra ett eget race. Jag hoppas att jag inspirerar i alla fall en av er. Och till er som tittar så här tycker jag att det är töntigt att bara folk som håller på så här YouTuber 100k kändisen har det folk som håller på. Men ändå så vet de om. De måste ju titta för annars vet de inte om det. Så egentligen innerst inne tror jag att man vill bara visa upp en fasad som egentligen inte är sanningen.
att man ska vara cool inför sina vänner eller lite macho. Spela cool, det är bara så töntigt. Vad är själva? Var inte någonting ni inte är. Utan vad är själva? Fan, jag känner mig som en riktig motivation. Ja, jag tänkte på en sak nu. Måste inte säga någonting när man går förbi det. Alltid. Samma person säger samma sak hela jävla tiden. Man måste inte säga det heller. De bara, lite så. Ja, men typ kändisen. Så här, går på YouTube, så här, allting sånt där. Det är bara för att vara dryga. Ja. Ja, men jag fattar inte hur man orkar hålla på. Att man inte har något vett. Du kan säga med lite snällare ord så jag slipper bipa allting i hela videon. De är osköna. Så kan man, det kan man inte ha. Ja, men visst. Det har jag redan nämnt, det nämnde jag förut. Om du känner att du vill köra ditt eget race, var dig själv och nå dina drömmar och mål förhoppningsvis. Så, ja. Så om vänner håller på så här mot dig och sånt, bara skit i dem då. Pissa på dem. Ja, men gör pissa, dra fram ballen. Eller snippa. Ja, och sen bara kissa på dem. Helt. För det kommer ju alltid finnas någon som stöttar dig. Det vet jag. Alltså jag vet vilka som stöttar mig. Och jag vet vilka som inte stöttar mig. Nej, det var inte så många här så. Inte just här, men nu tänker jag att jag och William ska avsluta. Om ni känner er lite inspirerade så får ni jättegärna tumma upp videon och prenumerera på kanalen. Nu är det lite fisk i vattnet här också. Är det fishes? Ja. Resan fortsätter. Jag har hållit på i 5 år. Just nu går det jättebra. Det här är en väldigt ovanlig video. Jag har ingen aning om vad ni kommer tycka och tänka om det här. Men jag vill bara tacka för allt på senaste. För det är helt sjukt vad som har hänt mycket på senaste tiden. Nästa video kommer bli lite mer underhållande. Lite mer glädje. Lite mer glada Ludde. Inte den här seriösa motiverande. Eller om jag är så här motiverande. Det vet jag inte. Ni får det bäst. Tack för att ni finns. Vi hörs i nästa video. Hej då.